I den här videon så går jag igenom det enklaste sättet som jag känner till när det kommer till att spela in kassetter och vinylskivor på datorn. Jag tänker förutsätta att du har en stereo eller motsvarande för att spela upp dina skivor och eller kassetter och en dator att spela in med. Utöver detta så behövs bara en enda fysisk sak till, nämligen en RCA till 3,5 mm sladd. De rödvita pluggarna går in i stereons ljudutgångar och 3,5 mm pluggen går in i line-in på datorn. Den är oftast belägen på baksidan och kan se lite olika ut beroende på moderkortstillverkare, men det står alltid vilken som är line-in. När du kopplat ihop stereon med datorn med den här RCA till 3,5 mm sladden är du alltså klar att börja inspelningen. Trots sitt lite daterade gränssnitt är Audacity utan tvekan det bästa programmet att använda för att spela in, och det är helt gratis. Hoppa in på audacityteam.org, länk finns i videobeskrivningen om du vill slippa skriva, och klicka på Download Audacity och välj ditt operativsystem. När du har installerat programmet och öppnat det så kommer du till huvudfönstret, och det kan se lite annorlunda ut för dig eftersom att jag har flyttat runt olika funktioner och dolt sånt som inte jag behöver, men det vi kommer använda i den här guiden syns tydligt även i ett nyinstallerat Audacity. Allra först ser vi till att Recording Device är satt på Line-in och Playback Device på ditt önskade sätt att lyssna på inspelningen. Efter det kollar vi att volymen på inspelningen är okej. Klicka på Start Monitoring och kör igång skivan eller kassetten. Justera recording level tills det håller sig strax under -6. När du är nöjd är det bara att klicka på mätaren igen så stänger den av sig. Tryck på record och dra sedan igång skivan eller kassetten från början igen då. När första sidan på skivan eller kassetten är klar så räcker det med att du klickar på paus medan du vänder på mediet. Och så klickar vi bort paus. Direkt efter inspelningen är det en god idé att spara projektet så du har allting sparat om något oförutsett skulle hända. Så nu ska vi bearbeta inspelningen en smula. Markera hela inspelningen och öppna Effekt, Amplify. Audacity räknar själv ut hur mycket inspelningen kan höjas utan att kvaliteten tar skada. Så bara tryck OK. Särskilt kassettformatet har ofta ett svagt brus som går att reducera i Audacity. Markera en bit på spåret där bara bruset hörs och ingenting annat. Klicka på Filter och Noise Reduction. Och klicka på Get Noise Profile. Nu vet Audacity vad det här lilla bruset är för någonting. Så nu är det bara att markera hela spåret och gå tillbaka till Noise Reduction. Justera värdena tills du inte hör något brus mer i previewen och klicka på OK den här gången. Så plocka den bort det. Nu är det på sin plats att vi städar upp inspelningen lite genom att klippa bort onödig tystnad både i början och slutet av inspelningen samt mellan låtarna om det behövs. Zooma in genom att hålla inne kontroll och scrolla uppåt så du tydligt ser vad som behöver klippas bort. Markera det och tryck på Delete. Det är dags att mata in information och markera ut spårnamnen. Klicka på Edit och Metadata. Fyll i åtminstone artist, album och år och klicka sen på OK. Placera markören i början av spåret och tryck på Ctrl B för att sätta ut en etikett. Skriv in första spårets titel och tryck Enter. Och sen flytta markören till början av andra spåret och gör samma sak där och upprepa för alla spårtitlar. Nu är vi klara att exportera musiken till enskilda filer, och för att få Audacity att automatiskt exportera varje spår som en egen fil så väljer vi File, Export och Export Multiple. I följande prompt får vi definiera filformat och kvalitet. Jag brukar köra MP3 och minst 192 kilobyte per second. Under det värdet blir det rätt dassigt ljud. Speciellt om man spelar filen genom till exempel en bra stereo eller ordentliga hörlurar, så minst 192. Personligen kör jag alltid 320. Sen får vi dubbelkolla att informationen blir rätt och den sätter själv ut spårnummer och sånt åt oss. Ser det bra ut så klicka OK tills exporteringen drar igång.
Och nu är det klart. De exporterade filerna är taggade och klara att hamna i valfri spelare.